Hej Li! Kom berätta! Va? Kom berätta! Hur känns det där? Bättre. Vad kul! Har du tränat bra då? Ja. Ja, vart är du någonstans då? Va? Vart är du? Jag? Ja, vart är du någonstans? Ja! Backen bra? Jättebra. Är Li bra? Jag är bra. Jättebra jobbat är du. Jättebra jobbat. Kul att se. Och Kai Höök! Legenden Kai Höök. Välkommen. Stora klass. Är det bra då? Ja, det är fint så det. Vilken grym träning har du då? Mycket bra. Ensam backen, den är öppen och det var fullständigt grymt bäst. Och bästa Li har gjort enorma framsteg. Vi är så stolta över dig. Bra jobbat. Vänta på en majkär. Hej Emma, kom! Hej! Och säg hej! Hej! Åkte du bra nu? Ganska bra. Vad duktig du blir där, hörru? Va? På ett träningspass? Då fjäder i kameran. Var fjäder för kameran? Ja. Varför då? Ja, titta, där är fjädern ja. Hör du, Emma, vilket bra pass du och Li haft. Vem på det? Grymt, bra jobbat hörni. Han var kul då? Mm. Ja, det löks bra. Nu tar jag en bild på er också.